Att jag kan se i mitt sociala medieflöde att jag har en del kompisar som tror att de är på väg att bli förkylda. Och så kommer de på det, vänta också, jag är ju pollenallergiker. Tänk att man slås av det varje år. Var femte och lika svensk... förvånad också. Ja. Var femte svensk är faktiskt pollenallergiker och det här är någonting som är oerhört besvärligt för många. Dr. Mikael. Ja, alltså det här, och det är ett växande problem i världen. Det har ju ökat de sista 50 åren, alltså enormt mycket. Allergier överhuvudtaget. Allergier generellt, ja. Alltså, däribland pollen då. Mm. Och pollen har ju inte blivit så stor skillnad på. Nej, så att det är någonting i våran miljö som gör det här att vi blir mer och mer känsliga. Mm. Men när det kommer till pollen då... Jag är ju pollenallergiker. Vad är det som händer egentligen? Ja, det är ju man drar i sig en massa. Jag tänkte vi skulle kunna visa en liten animation här. Så här ser det ut. Här ser man en näshåla. Så kommer de här pollen som man då inte ser. Och då fastnar de på redan irriterade celler som har en massa antikroppar mot pollen på sig. Vart är vi i kroppen nu? Är vi i näsan? Nu är vi i näsan medan. Det kan vara var som helst. Är man i nedre luftvägarna så får man astmatiska besvär. Men nu är vi i ögon och näsa som är typiska symptom för pollen. Då. Och då har man vissa känsliga celler. En mastcell, de heter så bara. Och på dem sitter IgE-antikroppar. Speciella, specifika antikroppar som reagerar vid allergier. Och då kommer de här pollen och landar på dem. Och då får man en reaktion av den här cellen. Och det ser vi nu när vi fortsätter här vidare. Så då ser man att den här cellen börjar reagera och så går den sönder och släpper ut en massa ämnen som far vidare. Framförallt histamin, som ni känner igen från att behandlingen då när man pratar antihistamin. Här har vi då vad som har hänt vid astma. Muskellagret i de fina luftvägarna drar ihop sig. Så plötsligt blir bara den lilla luftpassagen väldigt, väldigt mycket trängre. Och då är det väldigt svårt, i synnerhet, att andas ut. Och man blir pipig. Det börjar tjuta. Astma. Det är astma. Mm. Och det är liksom, höll jag på att säga, men det är ju den allvarliga formen av det här. De flesta pollenallergiker har ju bara symptom från ögon, klåda, röda ögon, nästäppa. Och trötthet. Ja. Och trötthet. Det är också ett typiskt symptom. Mm. Men det måste ju vara bland det besvärligaste. För det är ju inte en vanlig trötthet. Nej precis. Nej, den går ju inte riktigt att sova bort. Inte. Nej, så precis. Det här är vi ju på gång nu. Alltså. Nu är det slutet på mars. Och det var på gång kan man säga. Och nu har det kommit en liten köldknäpp. Mm. Då stannar det upp lite grann. Det är ju på gång al och hassel i första hand. Och det är stor skillnad. Det skiljer många veckor mellan Skåne och Norrland till exempel. Då. Kan det vara farligt att ha en stark pollenallergi? Det är väldigt besvärligt. Just pollen kan ju i långa loppet, om man aldrig behandlar den och ständigt går med långvariga besvär, så kan det glida över i en allergisk astma. Och det ska man ju vara uppmärksam på. Mm. Men det är inte hot mot livet, det är det inte. Till skillnad från anafylaxi, där, när annan allergi, i synnerhet ni vet det med insekter och födoämnen, när man svullnar upp, och då kommer det kommer ju upp på några minuter. Men det ser ut på samma sätt. Samma celler är inblandade, men det går väldigt mycket fortare. Men du, om man funderar på om man eventuellt kan vara pollenallergiker eller om man bara råkar bli förkyld i mars ungefär varje år. Vad gör man då? Om man alltid blir förkyld i mars så får man ju, eller april, då får man ju fundera. Man ska ju göra en noggrann analys om när och var har jag problem. Det finns ju, återigen, om vi har hund och katt, då kan man ha hela året runt. Ja. Kvalster, mögel och såna här saker. Men om det här är ju den årtidsbundna vi har pratat om framför allt. Mm. Och nu är det al och hassel. Och sen så kommer björken då i maj. Och gräs i juni, midsommar. Och sen något som heter gråbo. Och då finns det ju olika tester man kan göra. Mm. Och det här är det typiska pricktestet. Mm. Och då kan man ta reda på. Då är det så att man har de här olika allergenen som de här olika ämnena kallas. Mm. Först har man testgrejer med vanlig histamin. Sen har man den vanliga lösningen så att man inte är allergisk mot det. Mm. Och sen så börjar man då till exempel med olika, med al, hassel, ek, björk,
och pollen från olika. Man testar, är det det som kallas pricktest? Det är det som kallas pricktest. På armen, ja. Så man sätter en liten bit och sen har man en lansett och sen gör man ett hål i huden. Gör ont? Det är ju bara väldigt ytligt, det känns, okay, kan jag säga. Mm. Det är sådär. Och sen får man en reaktion på det där och den kommer ju ganska kvickt. Ah. Det blir en rodnad och en vit prick och det får man svar på en kvart. Jag gjorde det här när jag var tonåring och jag var ju allergisk och det var pollenallergi. Och då fick jag gå igenom något som heter hyposensibilisering. Ja. Långt ord. Ja. Då jag fick en massa sprutor under lång tid för att få ett skydd. Ja, och det har man... Nu har man bytt namn och kallar det för specifik immunoterapi. Det finns så mycket fina ord för det där. Jag har precis lärt mig säga hyposensibilisering. Ja, just det. Ja, det gick fint. Men principen är att du ska liksom trötta ut immunsvaret. Du får ju behandling, 50 sprutor eller något sånt där, över en period över 3 år. Och man riktar sig framförallt nu då i väldigt svåra pollensbesvär som inte svarar på den vanliga behandlingen. Ja. Eller insektsallergier och sånt där, eller svår astma. Mm. Hörrni, det finns så mycket fler frågor som vi har kring det här och det har säkert ni där hemma också. Då kan ni mejla dem på fraga.doktorn@tv4.se. Varje tisdag så kommer ett nytt avsnitt av Läkarpodden ut som vi gör tillsammans, doktor Mikael. Ja, vi vill uppmärksamma både vanliga och ovanliga sjukdomar och göra symptom och behandlingar lättare att förstå. Det kan handla om allt ifrån benbrott till psykisk ohälsa. Och vill ni komma i kontakt med oss så kan ni göra det på vår hemsida, via mail eller på vårt Instagramkonto. Hoppas att ni vill lyssna.